Vet du om att du kan förändra mitt liv? Och det tar bara 10 minuter om dagen. Om du läser för mig kommer jag kunna 5000 ord när jag är 17 år. Och om du inte läser kommer jag bara kunna 15000. Fattar vilken skillnad. Om vi läser tillsammans säger man massa nya saker. Till exempel vad en marinbiolog är. En sån vill jag bli när jag blir stor. Då kan man flyga som ett flygplan utan vingar. Eller hitta hemliga kompisar som ingen annan ser. Men den bästa grejen när du läser för mig är att vi är tillsammans.